I dagsläget så gör jag klossar och lite leksaksbilar. Så här ser den senaste varianten ut. Så den kommer i lite olika färger. Utvecklingen på den här var att hjulen är självsvarvade. De är bättre, stadigare och tar kurvorna bättre. Henning Karlsson och hans familj lämnade Stockholm för 4 år sedan och flyttade hem till Väderstad i södra Östergötland. För 1 år sedan slutade Henning jobbet som ingenjör och startade en leksaksbutik. Jag har ju en nisch som är rätt hård kring giftfria leksaker. Jag vill också att de har ett så litet miljöavtryck som möjligt. Det tycker jag är någonting som saknas, någonting som jag sökte som småbarnsförälder, och jag vill göra det enkelt att köpa en bra leksak. Att starta en fysisk butik som säljer leksaker ligger inte direkt i tiden. Under de senaste åren har ungefär 10% av alla butiker i Sverige slagit igenom, och på små orter kan det vara ända upp till 30%. Men om det någonstans där skulle kunna lyckas så är det kanske här i Väderstad i södra Östergötland. Lite tokigt är det nog, men att jag vågar satsa är ju för att jag finns i Väderstad. Det här är ju ett unikum. Det är en speciell plats med väldigt mycket besökare nästan hela året runt. Ja, Väderstad är något av ett unikum. Förutom Väderstadverken som tillverkar jordbruksmaskiner är själva byn inte mycket mer än en korsning. Men här finns en skaldjursfabrik, ett stort konditori, bykrog, byggnadsvårdsbutik och en delikatessbutik som tillsammans omsätter runt 70 miljoner kronor och lockar ett par 100 000 besökare om året. Det är den dragkraften Henning tänker utnyttja. Det är väldigt mycket spring här, helt enkelt. Jag tror att det är rätt typ av kund, det är precis mitt klientel. Dessutom är det så att alla inresande måste passera min butik. E4 ligger bara ett par minuter härifrån och alla de kunderna kommer att köra förbi på den här vägen, precis utanför lokalen. Berätta hur du hamnade här och hur det här blev till. Det började väl med att jag fick möjlighet att flytta hem igen. Jag är uppvuxen här, men sen har jag flyttat runt en del. Flyttade tillbaka hem ifrån Stockholm nu senast. Då fick jag möjlighet att köpa min föräldragård. Det här är 4 år sedan. Och både min morfar och min pappa var tränördar. Och min pappa byggde upp en verkstad under sin tid på gården. Så jag är väldigt bortskämd nu med att ha dels en väldigt fin verkstad, men också ett litet lager av trä som bägge de här gubbarna har lagt undan under sina år. Liksom. Hur länge räcker virkeslagren då? Jag tror jag kan hålla på i 10 år med det som finns hemma utan att gå torr. Så det känns bra. 5 dagar i veckan står Henning Karlsson i butiken. 2 dagar jobbar han hemma i snickeriet och gör leksaker. De kanske ser enkla ut, men det tar sin lilla tid att få till dem. Det är en utmaning. Jag måste göra det rätt. Jag säljer ju leksaksbilar här. Väldigt enkla modeller, men de har jag gjort 8 versioner av, tror jag, innan jag landar i någonting som känns rätt. Så jag satsar lite grann nu också på doppresenter. Då kan man få en leksaksbil i trä som dessutom är namngiven. Så man kan få ett namn och ett datum på den. Det funkar ju jättebra till en födelsedag också, såklart. Men sen längre fram får vi se vad det blir. Jag har en god idé om möbler till barnrum till exempel. Det skulle också kunna finnas med. Men tiden är knapp. Hur ser planen ut framöver? Nej, men så här, jag har bestämt att jag ger mig 1 år för att lyckas med detta. Under det året så har jag en lång checklista på saker jag vill göra. Men det kan sammanfattas väldigt enkelt med att jag vill att butiken blir riktigt bra och att det här blir en wow-upplevelse. Att man vill komma in hit och inte kan låta bli att berätta för sina kompisar att det ligger en supermysig liten leksaksaffär i Väderstad.